Hej, nu välkomna en ny video. En haul som du vet. Först skulle jag visa er vad den här byxan. Nej, den här skjortan. Fin. Jättefin. Ja, och sen ska jag köpa. Okej, nu ska jag så. En sån här skjorta. Jag gillar skjortor. Ska vi se. Boom. Så har jag skjorta på mig. Ja, och sen ska vi se en sån här. Och så den här. Ja, ni får se när jag tar på mig den. Boom. Ja. Aj. Fint va? Okej. Nu har jag en byxa som ska visa dig. Boom. Det är en byxa. Vad fin va? Okej, nu ska vi kolla vad som är här inne. Jag vet aldrig. En tröja. Får se hur det är när jag... Så, nu har jag den. Ja, det var den här haulen. Kanske vi får en ny haul, jag vet det. Så, hej då!